Och... Hej alla mina dramaälskare och välkommen tillbaka till Sveriges största skvallerfamilj. Jag är en host Clue och vi rullar rakt in i lite färska nyheter. Anis Don Demina är aktuell med ny musik och redan i natt kommer han släppa en ny låt som heter Sucker for Love. Men du kan redan nu gå in och pre-savea den här låten, jag kommer att länka den länken här i beskrivningen. Så du bara gå in, spara låten så att du är en av de första som faktiskt får höra låten. I samband med den här låten kommer han också ha en giveaway där han lottar ut ett DJ-set och ett par Yeezys. Men vill ni veta mer om det får ni gå in på hans kanal. Han kommer också ha en releasefest som kommer att vara imorgon i Stockholm. Jag kommer tyvärr inte kunna vara där även fast jag blev bjuden, men jag bor i Göteborg så det är lite för långt för mig att åka för att komma upp och lyssna på en låt. Men vi har fått en liten preview på den här låten som jag tänker vi dunkar nu. Hej, jag heter Anis Don Demina. Jag vill bara säga tack för att du har pre-saveat och sparat min kommande singel Sucker for Love som släpps på fredag. Här kommer ett litet smakprov. Tack så mycket. Anis som är signad på Warner har ju faktiskt gjort sig mest känd för sin engelska housemusik, men nu har han alltså switchat över till svenska. Om det är någonting han kommer fortsätta med det vet jag inte riktigt än, men det är alltid kul när man experimenterar i musiken. Vad tycker ni om den här låten? Tror ni att det kan bli en hit? Eller tror ni att det blir en flopp? Kommentera det gärna nedanför. Vi går vidare och pratar om Pappa Nick. Och Pappa Nick är ett namn jag aldrig trodde jag skulle nämna på den här YouTube-kanalen igen, men nu sitter vi här. Jag hittade en lite mindre kreatör på den här plattformen som heter Thor som läser upp en privat chatt mellan honom och Pappa Nick där Pappa Nick säger att han ska döda mig och en annan kreatör som heter Blanco. Jag tycker vi rullar det här klippet. Återkommer här i Stockholm och mötes tre stycken medlemmar som jag umgicks med i barndomen. Som sanningen är, jag var aldrig medlem, men jag umgicks med medlemmar då min mamma var ihop med en för detta vicepresident, kommer med bevisen och ska döda Clue, bara Björn, Blanco och alla som sagt att jag ljugit om allt. Hörs om en timme, skriver han. Det har gått för långt när man skriver att man ska döda någon. Och allt det här med hatet. Så därför vill jag upplysa om det här. Jag vet inte riktigt vad jag ska tro. Pappa Nick har ju ljugit om väldigt mycket på den här plattformen, men en sak jag vet är att sånt här absolut inte hör hemma på YouTube och att dödshota någon för YouTube känns också lite weird, men å andra sidan, det är Pappa Nick vi snackar om, det kan hända vad som helst där. Vi går vidare och pratar om Alexander Rask som kom ut på sin Instagram och sa att han kanske måste lägga ner med YouTube på grund av de här bråken han har haft med hans pappa. Han skrev så här: min kanal kan eventuellt stängas ner när som helst på grund av missbruksbloggen. Tack för att ni har funnits med mig 2015 till 2018, den bästa tiden i mitt liv. Ni vet vem det är ni ska tacka för detta. God damn! Det händer saker på YouTube hela tiden och vad det är som egentligen ligger bakom att han kanske blir av med sin YouTube-kanal är det ingen som vet. Jag har försökt få tag i Alexander Rask för en kommentar, men har inte lyckats. Men om man ska lyssna på den här printen och läsa mellan raderna så förstår man ju att hans pappa ligger bakom det här på något sätt. Kanske har han gjort en polisanmälan på just missbruksbloggen som gör att han måste stänga ner sin YouTube-kanal. Jag har ingen aning om det här är PR-trick eller om det här är legit. Jag har ingen aning, men jag kommer rapportera mer om det här ifall jag får mer information och mer kött på näsan så att säga. Felicia Bergström har nu kommit ut på en YouTube-video och sagt att hon inte längre vågar vara personlig på YouTube på grund av att det finns dramakanaler där ute som vrider och vänder på allting hon säger och gör. Jag tycker att vi rullar ett litet del från det här klippet. Rulla klippet! Sen kom det ju massa, men det är så här, dramakanaler, skvallerkanaler och folk började tycka om draman och hela den biten och folk började komma och hitta oss och vara elaka. Jag tar faktiskt åt mig när jag kollar på den här videon. Det känns som att det är till mig och många av mina andra kollegor på den här plattformen hon pratar till. Och Felicia, jag skulle bara vilja säga en sak till dig. Du får det att låta som vi sitter här och vrider och vänder på allting du säger. Att vara personlig handlar inte om att sitta och skriva rasistiska uttalanden på en blogg 2011 precis som du gjorde. Så har man inte rent mjöl i påsen, Felicia, då ska man inte kasta mjöl på andra heller. Och det är ingen slump att kanaler som exempelvis JLC inte får negativa nyheter riktade på sig. Du får skylla dig själv och stå för dina misstag precis som vi andra får göra, så sluta skyll dina misstag på folk som pratar om dig. Du är en av Sveriges största dramakanaler, så mycket skit du pratar om kreatörer bakom kameran. Så var det med den saken. Vi går vidare och pratar om Cami, en annan youtuber här från Göteborg som nu har opererat sina bröst, och det såg ut ungefär så här. Det känns varmt faktiskt. Det här är oerhört ont jag ställer mig upp. Vad gör du någonstans brösten? Ja, så här ont gjorde du inte förut när jag ställer mig upp. Inte? Nej. Vi på den här kanalen kan också rapportera om att det går en del skvaller om att Ben Mitkus nu ska vara med i Melodifestivalen. Hänt Extra kom ut på Instagram och skrev så här: Ben Mitkus klar för Melodifestivalen 2019 enligt uppgifter. Wow, hur taggad är man inte inför Mello nästa år? Artikeln och flera nöjesnyheter hittar ni via länken i våran bio. Woo, damn! Okej, lyssna, jag och Ben, vi har haft våra stunder på YouTube, det ska gudarna veta. Men när en kreatör från YouTube tar sig från YouTube till gammelmedia och även tar över där ute, så tycker jag bara det är sjukt häftigt. Vad tror ni om Bens chanser i Melodifestivalen? Tror ni att han kan vinna hela Melodifestivalen och representera Sverige? Kommentera det gärna nedanför. Hydra är tillbaks med sitt gamla content och den här videon är on fire. Det är en roasting-video på Pontus och Lisen och deras breakup-prank. Hydra kom ju alltså tillbaka till YouTube efter att ha varit borta i ett år och gjorde lite reaktionsvideos som inte alls har tagits emot jättebra på YouTube. Det har inte funnits något jättestort intresse för det. Det finns så många andra som redan reagerar på saker, så att Hydra bestämde sig för att gå tillbaka till det han är bäst på, att roasta folk, och det blev Anjo som hamnade i hans sikte. Jag tycker vi rullar lite från det här klippet. Hej, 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 hej. Välkommen tillbaka till en ny video. Kepa med sitt eget namn. Det börjar bra. Igen. Men varför andas du så jävla tungt? Även fast jag inte tycker illa om Anjo direkt, så tycker jag faktiskt att den här videon var on fire. Den var riktigt bra. Jag tycker ni alla borde se på den. Länken finns i beskrivningen. Vi går vidare och pratar om Moa Murderess som kom ut på en video där hon säger att hon letar efter en lägenhet just nu för att hon har börjat tröttna på YouTube-huset och människorna som är i det här huset. Hon känner att folk tar hennes saker utan att fråga, folk förstör hennes saker och vågar inte erkänna vem det är som har förstört det. Det är alltså ingen som är villig att betala för sakerna som har blivit förstörda. Jag tycker vi rullar en del från det här klippet. Jag har bott i ett kollektiv i nu ett år snart och jag har fått mina saker förstörda för runt säkert 3000 kronor. Folk som har använt mina saker utan att fråga, tagit sönder dem utan att ersätta, och nu har fått ännu en grej förstörd. Jag kände bara att jag fick nog. Hon säger också i den här videon att Emma och Konrads hund har kissat ner hennes skor och sen vägrat att ersätta skorna som förstördes. Rulla klippet. I början av huset då hade vi hundjäveln som pissade sönder varenda jävla väska, varenda jävla möbel och varenda jävla sak jag hade. Jag fick ju slänga mina par skor som kostade mer än 1000 kronor, som jag tyckte jättemycket om, fick jag slänga för att den var nerpissad av hundpiss. Det här berörde Emma och Konrad sjukt mycket, så de valde att kommentera på Moas video och de skrev så här: när en hund mår dåligt kan den inte prata utan visa det genom att ändra beteendemönster. Han kissade inne, vilket han inte gjort innan, och det var så vi tog honom till en doktor och de fann problemet. Sen fick han medicin som han fortfarande äter. Hon ljuger dessutom rakt ut när hon säger att vi inte ville betala, för det var det första vi sa. En ren självklarhet. Istället sa hon nej och klagade om det offentligt på YouTube 6 månader senare. Hon vet om det här och har till och med jobbat med hundar. Oho! Jag känner lukten av lite YouTube-drama, men det tog inte stopp där, för Konrad och Emma skrev ett inlägg till. Så här skrev de: uppdatering, det finns 2 sidor av varje historia. Har kontaktat Moa privat och hon har läst men inte svarat. Tack till er feedback att lösa detta privat. Vi vill bara poängtera att vi för flera månader sedan har ursäktat oss för det samt erbjudit henne ersättning, men hon har tackat nej. När en hund mår dåligt kan det inte prata utan visa det genom att ändra beteendemönster. Då visar det sig att Kasper har fått ett hjärtproblem, vilket förklarar hans ändring i beteendet. Helt ärligt, jag vet inte vems parti jag ska ta i den här nyheten, men det jag vet om är att jag rapporterade om att Emma och Konrad blev kickad från huset, vilket jag vet är 100% sant. Och de kom ut på en video och än idag har de inte erkänt att de har blivit kickade från huset, utan de sa att de lämnar på grund av andra orsaker. Så att jag vet att de har ljugit för mig i alla fall, så att därför blir det lite svårt för mig att kanske tro på dem här. Däremot känner jag Moa lite bättre och jag tror inte Moa skulle sitta och ljuga på sin YouTube-kanal. Men hej! Alla är vi människor, jag kan ha fel. Det var allt för dagens nyheter. Ni får gärna tipsa mig på nyheter. Det kan ni göra på min Instagram eller på min businessmail här nedanför i beskrivningen. Likea gärna videon, prenumerera om du är ny till kanalen, så ses vi i nästa video.